legat ett gammalt torp. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Idag tänkte jag att vi skulle kolla på en ganska klassisk kniv. Det är en kniv från Cold Steel. Det är deras SRK, Search Rescue Knife. En kniv som ser lite taktisk ut. Kanske inte jättekonstigt då det är en kniv som det är den kniv som tilldelas US Marines, alltså amerikanska marinkåren, under deras underwater demolition training. Så den är ju främst tänkt för militärt bruk. Sen ser man ju även att den bär ganska stora likheter med fällknivens S1, alltså skogskniv 1. De är ju väldigt lika varandra. Vem som var först ska jag låta vara osagt, för det vet jag inte. Jag vet inte heller om det varit några kontroverser inblandade. Men min gissning är väl kanske att Cold Steel var först, men som sagt, jag har ingen aning. De är ju väldigt lika. Den här kniven är annars en storlek. Jag tycker det är ganska trevlig. Det vill säga lite större men ändå inte för stor. Vad kan man säga mer? Jo, den här är gjord i SK5, ett japanskt kolstål som är väl jämförbart med 1095. Den finns även i ett lite finare stål. I den vanliga SK5-versionen, alltså kolstålsversionen, är den hyfsat överkomlig i pris. I den andra stålversionen drar den iväg betydligt mer i pris. Men en ganska trevlig kniv. I vanliga fall brukar jag med mig lite ved. Det har jag inte idag. Jag tänkte jag skulle köra lite minimalistiskt. Jag vet inte hur minimalistiskt det blev. Jag har heller inte med mig någon yxa, som jag också hade tänkt att ha med mig. Jag har bara kniven med mig. Så den kommer ju naturligtvis få visa vad den går för idag. Ja, annars blir jag utan mat. Det vill jag inte. Nu hade jag egentligen tänkt ta mig ut till en liten här ute, men den övergång jag trodde skulle finnas var väldigt översvämmad, så det enda jag gjorde var att blöta ner mig rejält. Så blir det ibland när man går på nya ställen, men vi får köra lite improviserat här istället. På den här ön så har det funnits ett gammalt torp som jag tyckte det skulle vara spännande att se hur det såg ut. Om det fanns någon ring kvar eller något, men ja, det får bli någon annan gång. Som sagt, bladet är då i SK5 kolstål. Handtaget som är lite så här gummiaktigt kallas tydligen Cray X. Det är väl Cold Steels namn på det. Lite mjukt och lite gummiaktigt. Längden på kniven är 273 mm och bladlängden är 152 mm. Så
hyfsad bladlängd. Tjockleken på bladet är 5 mm, så även ett ganska rejält blad. Vikten 433 gram, så den är ju inte någon jättelättviktare, det är den ju inte. Har här lite räfflade, diamantformade kanske ska man säga, handtaget. Vilket ger väldigt bra grepp. Det är ju inte grymt bekvämt när man använder den utan handskar dock. Det får man ta med i beräkningarna. Utan tämligen snabbt så känns det rätt obekvämt, får jag säga. Med handskar går det såklart bättre, vilket jag således rekommenderar om man ska använda den för lite hårdare arbete. Gällande knivsliden kommer den en ganska trevlig slida. Den är ju i sån här fiberglasförstärkt plast som Cold Steel kallar den, Securex. Det är väl samma som alla andra har, bara att de har olika namn på det. Som synes lite hål och sånt för montering. Jag gissar att man kan sätta på ett tacklock-fäste också. Men nu sitter den med den här nylonloopen. Ganska trevlig med knapp och kardborre, så att den går att sätta på skärpet utan att ta av sig skärpet. Det gillas, och jag gillar även att det både är tryckknapp och kardborre, ger lite extra säkerhet. Låses med den här lilla flärpen, sitter ändå riktigt bra med friktionen här i den där bullen. Faktiskt en riktigt trevlig slida. En del hävdar att som det är glasfiber i plasten så kan det göra knivarna slitna när man drar i och ur dem i slidan. Om man så att säga gnuggar mot här. Yes. Ja, det ligger säkert sanning i det. Jag vet inte, jag har inte märkt det så mycket på den här i alla fall. Den är väl inte optimal att ta sig igenom trä så här, men lyckas jag hugga av min paracord också. Vilket gör att jag inte kan ha den runt handen, men den funkar ju. Den är stenhårt, tror jag. Äckligt rätt. Även med arbetshandskarna. Och en ganska rejäl hotspot när man använder kniven så här. Det är fint att klyva med i alla fall. Inte det här största i världen. Kommer ju ganska rejält blad, så man kan ju naturligtvis klyva större saker än så här.
färgmässigt. Riktigt fint. Man får in stilen. Slipar upp den lite. Trots coating är det ganska skarp rygg på den. Funkar väl hyfsat med eldstål. Slockna. Börjar brinna på ett annat ställe istället. Skönt när elden är igång och vänta. Äntligen få lite mat. Fixa lite mer ved.
ägg. Ja, fick bra kokning. Synd jag glömde kaffet. Till korv. Ganska seg den här chorizon att skära. Det har jag märkt med andra knivar med. Sen är väl inte den här bästa matkniven. Den håller en hyfsat brett blad och en sabelslipning. Inte någon hollow grind utan ser ganska rakt ut nedgången. Så den är väl bättre på trä och sånt än på lite mjukare, segare som den här korven kanske ska betecknas, jag vet inte. Men som sagt, nu skär jag inte så mycket, nu trycker mest. Den gör sig inte jättebra till det här, men å andra sidan så har jag haft problem att skära den här korven med andra knivar med. Sen återstår bara problemet hur man ska få upp ägget ur det här vattnet som jag tänkte återanvända. Ja, det får kniven hjälpa till med. Överlag tycker jag att Cold Steel SRK är en ganska trevlig kniv. Idag tycker jag inte den har visat sig från sin bästa sida faktiskt. Den har ju dock funkat till den skulle både fixa ved och allt annat, och det visar att det här är en kniv som kan vara en jag kommer inte ihåg vad det heter på engelska, men typ one option knife, där man bara behöver ha den här kniven med sig. Den kanske inte är ultimat till det, men tycker det funkar helt okej. Ganska trevlig som sagt, och jag tycker den har skött sig bättre när jag haft med den tidigare. Men ja, så jag är lite sur på den idag, men ändå en ganska trevlig kniv. Dessutom gillar jag utseendet på den. Lite halvtaktiskt, inte så det stör. Men ändå lite tuffare utseende. Det kan man få gilla om man vill det. En del gillar bara moraknivar. Jag gillar alla knivar, men jag tycker att den här är helt okej. En trevlig kniv. Hyfsat pris. Helt okej. Om man ska titta på det som är positivt med kniven, så det mest överraskande tycker jag är att jag har den förvisso en jäkligt vass kant här. Men ibland ställer coating till problem. Inte någon jättekraftig coating på den här, men den är väldigt bra att använda med eldstålet och skapa gnistor med. En positiv överraskning som jag kanske inte trodde att den skulle vara jättebra på. Men den har visat sig gång på gång att det är en fröjd att starta eld med den här, om man ska säga. Matlagningsbiten har inte kört så mycket. Framförallt nästan inget alls, så kanske jag ska titta lite mer på det. Annars hyfsat till träarbetning. Klarar av ganska rejäla uppgifter. Ingen höjdare att hacka med så att säga. Gillar ju folk inte att man gör med knivar, men jag gillar att göra det med mina knivar, så det är som det är. Det är den inte jättebra på. Ganska obekvämt handtag när man gör det. Den här rörelsen blir skaplig hotspot här även med handskar. Annars en trevlig kniv som sagt, och fungerar bra till både att tälja feathersticks och klyva ved med. Då tackar jag för titeln för den här gången och ska försöka få in mig lite mat. Sked har jag naturligtvis glömt, så det får bli med kniven där med. Tack för att ni kollade. Vi ses nästa gång i skogen. Hej! Ja, det kommer inte bli någon vacker syn det här. Tror inte jag filmar det.